vad man gör så sitter man antingen tänker på vilken vägg man skulle kunna måla, sitter och gör en skiss på jobbet. Ja, som på något sätt blir influerat i hela vardagen. Jag började skriva kris för att egentligen för att jag inte kom på något riktigt annat att skriva, och det blev någon slags kris i varför jag inte hittade något annat att skriva, och sen tyckte jag att det blev en ganska intressant benämning på att man alltid har någon typ av kris i vad jag vill göra, vad jag vill måla härnäst, och om det känns som att jag målar inne på rätt bana eller om jag vill måla mer på det lugna hållet eller mer på det olagliga hållet, helt enkelt. En slags kris jag vill göra. Min stil har nog skiftat ganska mycket genom åren. Gått från mer hård till mjukare, rundare former, till mer organismer, till väldigt skiftande sådär. Men jag tänker nog inte så mycket på det, jag mest bara gör, och så blir det lite olika. Sen är det influenser som jag ser, som jag kan titta tillbaka på sen på målningen och se att men det här är kollat mycket på det här, eller det här har jag varit inspirerad av det här har gjort. Men det är ganska omedvetet, så att det är nog bara utvecklas med att måla hela tiden. Jag har sällan med skiss eller sådär också, utan bara gör och så blir det något. Ibland blir det helt jävla misslyckat, men ofta blir det ganska kul att bara måla impulsivt. Första början varför jag blev intresserad av graffiti var nog via hiphopen, och sen att man såg den här graffitiboken som hette bara Graffiti och tyckte det såg tufft ut. Och så presenterades mycket tuffare än det egentligen var i den boken. Det kändes som en riktig gangsteraktivitet. Sen visade det sig att det inte var så himla tufft som det kanske beskrevs där. Det var den vägen det gick, och sen satt man i klassrummet och lyssnade på när fröken läste högläsning och satt och skissade i skissblocken. Min familj har nog sett på graffitin på olika vis, eftersom den har varit med mig så länge. Så definitivt så var den jättepositiva till graffiti i början. Sen när man åkte fast och polisen kom hem, då var det inte riktigt lika munter gång liksom. Men efter ett tag så fattar de också att det är något kreativt, och de har väl sett den positiva sidan. Jag försöker mest nu för tiden visa den positiva delen av det hela, för att kunna visa på vad det faktiskt ger för någonting. För att i mina ögon så har det gett 100 gånger mer till mig